I 1976 var Egil Bakka og starvaðist á Norsk Center for Folkemusikk og Folkedans i Føroyum og gjorde kikmynd opptøkur av føroyskum danse og særliga av føroyskum dansespølum. Og i opptøkulinun voru omframt Egil Bakka sjálvan, Morten Nolsø og Eion Andreasen, og i bæir voru magistarar i folkaminnesfrøye. Heromframt voru lærarnir Paule Nilsen, Odni Hansen og Herluf Bertelsen, og jeg hadde tidlig sti til å få gjørst hesar kikmynda opptøknar å bruka i undervisningarhøpe. Og i døvnun 25. januar til 2. februar 1976 ferreis lie kring åttjanar og tok opp førskan dans og føresk dansespøl og i tjei imsom bygdom. Slai Ring sette seg fire at tega hesar opptøkur til væra, og det gjørdar 8 sendingar bortur ur hessen opptøkna. Og i første sendingsne var greit fra tilgångna av talgilda opptøknar, prata var vi Paula, Odna, Eion og Egil hvordan det var fram ta opptøknar var gjørdar i 1976. Heromframt forskunnoar fragreingar dansespøl fra Egile, Eione og Andreo oppi Elka, og jeg har skrivet doktorariker evne i 2006. Og i hinn og tjei sendingnon opptøkur ur kvarjon av de tjei støvnon, her tidsi var opp, og prata vi folk, og jeg har vært virsten og i dansi omkvarvnon her. Og i undanfarne sendingnon så vi opptøkur ur Havn og heimann av Sante. Og i hese sendingsne færa vi det sånn opptøkur ur Klaksvøk. Og i de kommande sendingnon færa vi det sånn opptøkur ur Sumpa, fra Gøtejegv, av Velbastad, og ur Nølse. Av feriene i Kjeilfjers gjorde Egil Bakka bandaja samrøv vi Ola Dahl, og vi var fødder i Funninge i 1915. Ole var ødlårene Seravirsten i Klaksvíkar dansefellage, og han sier fra stånene av dansefellene. Fela ikke alt. Det ble stående i 4,5 og mest i 4,5. Og det enda malet var jo til at det røyna av arbeid at han føreska dans. Og vi kjente på tammatene, vi tok og kallet noe sammen, bjøva i nøkron, og så stående vi fela på tammatene, at vi fink og de aller eldste. Vi bjøva av et ødlom taimon som var middelen trus og forsar til at komme og dansa ved jokk. Av kjeipes, vet han her. Og så kom det som altså hovallig blev limen på en av veien og andre naturer kom ikke. Og her fengt vi så på en av veien en størst vi tar man eldre. Og for jeg var varsla vær så bjør vi tar man til varsla. Vi tar varsla innan fra Mare til var sånn langt leia kvalt. Og ta her var vi altså en ordentlig varsla og ferdig vidt etta og drekka, vil jeg si det som det men ikke, jeg vil mat. Og i samrøvene greier Ole fra hvordan det kom ui at dansefellige for å danse dansespøl. Vi var båtene nye til Esbjerg. Det var førengafellet i Esbjerg som jeg var i åkken nye og Trimon, 4 år så igjen. Og så hoksa vi til at det var ganske så torres litt bare at kvøa. Men en annan där ringde han och det. Vi visste att vi skulle upptracka idag som man kallar det. Jag visste det fram. Nu kallar det så där snart. Alltså allmänt så att vi tog så TV. Vi var så bojen ösnen ny till Ripe. Där var en blomsterfest. Han var och här började vi hesa blomsterfestene. Vi, hesa dansspølen. Ja. Fyrsta dansespillet, og vi får søtja, Sandøyardanser. Sandøyardanseren i Klaksvøk blir øyla vel sammen vi begge Sandøyardansen i Havn og heima av Sande, som vi da var se i underfarne sendingen. Til Sandøyardans har vi brukt Flaum Bernhardsson til Østnøt, vet ikke hva men til alt til nega lengt
Vi har gjort det så løsner at vi har stegget, da vi kommet atter til våre egna merka, så blir det jo pæt. Vi da finner pratela vi Edith Kletskær, som var vi av oppdøgenen i Kjealfjers. Edith atta ur Porstere og gift til Haraldssons. Edith greier fra hvordan det bar til at hon og maveren Paul började i dansefällan i 1938. Minst av henne fasta laven, det var klaxor, vi var inne i en husen. Och ta sig så fölsen vi har hon kvar att vi inte var på felan, kvar vi inte dansa. Jag vet inte, vi tecknar oss så. Men ta var inte så nämnt jag kunde ta var inte landa fast och vi dötte småböt nösne. Så att vi var inte alltid. Nej. Men ta var på goda danser det tog sig samman ordentligt. Du kommer Porsche dansa och det här? Nej, jag känner inte till förskandans, inte Porsche, men pappa min var från Sumpa, där han Jacques Stenberg, han tog till väl goda. Och så får vi då till Sumpa, eller visst det var. Och här alltid var han nästan runt och kvar bror och så där det bryter sig. Men ingen förskandans var Porsche det som jag vet om. Här har inte dansstålarna så som det kom samman med den här sorten. Hur var vi dans det första du minns du här alltså inte? Alltså, här hade vi helt inte danshus, men vi dansade och en nästa loft. Det var ett dubbelt näst som det hette Gjerstestant och här dansade vi. Anna jólakvöld eller nyttårskvöld eller kinsmesse. Som folk var till i bygden. Det gjorde vi. Lyck inte vi fick bygdhus. Vi fick bygdhus i Holfems. Det blev ett örvis. Så igen har vi till det kinsmässdans. Kinsmäss kvarstår. Det var bara 8 hus i alla som det kom där. Nu är 40. Så nu är det örvis. Kom det så ärastan fra och i dans här alltså inte? Ja, och ångstarna kom det fra och kone och ur Klagsvik. Där kom det också måla män var ösne. Hesa upptöknar har gjort det Kjealfjärs. Minns du att upptöknar blev gjort där? Ja, nu jag ser att det är nog minns det där, ja. Ta var det kommit här, vi var ju inte för att ferast. Vi var första fer i Sumpa och det var ju några och i Norrfjärs.
Så tränar man och det extra till att man skulle färra en affär. Men man att dansa inte allt sån kväll att man vet inte jag någon. Och så var det högtidskvällarna. Vi där var flera för Esbjerg. Det var vi där var österväg Tyskland, mäntnarstövn i Tyskland. Norra, Sverige och Finland och Åland. Och Danmark och Förjar. Det var mäntnarstövn nere i Flensburg. Men vi där österväg mäntnarstövn uppe i norra. Så vi där var väl nog så ja. Jag ställer runt om åtgärderna. Det dansar en gamla kjede. Ja. Og det gjør de ved steve. Ja. Det er ikke ymest i følge, men jeg synes ikke de begynner ved å danse vanlig om førskan dans. Ja. Og så får de iver til å danse som kjede. Ja. Var det fast å gjøre på tannmaten? Altså, det gjør det vi alltid, ja. Danser alltid rundt for gånger vei og så. Så tog vi sammen til ordentlig nylig kom. Og så danser de gamle kjede for rest. Ja. Imester kring landet om stev blir brukt til dansespøl, etter at det best blir gynnskje. Ole Dahl greier fra at alt som han vet om, så høvda norranfyrir alltid blir brukt føre stev til dansespøl. De såkallade dansspölene som nu har brukt till tjocken, det är välkänt och gamla kjeda och samtidiga danser, bandadanser och så har det i Etling. Det är också kommit på som ett dansspel. Annars var det ett spel för det tog in i mittlen ung folk, mittlen böten, där det spalt och i bönen, så rider det i Etling. Det är imest som folk dansar i spölen. För jag ser det som det är. Då jag som dansar där vi har onkel Steve. Det är gänka. Det kommer att ta så tjavstigt. Eller så att det mest sitter för att filma. Att som vi har inte Steve till spölen. Men här är tjocken. Här har alltid lagt detta att det var stev till allt de spölene så vi spelar. Och det att man har stev, det gör det att man färre, allt kan färre iver och göra ett annat ting. Vi kan ha gått färre ur gamla kjeto och iver och till de samtidiga dans. Tror jag vet. Du vet, här var stev, så börjar vi samtidiga dans vid stev. Vi vet, här var alltid här och i Dagsvåg som jag vet om. Kvöj till gamla kjeto. Malbror i led man far. Ja. Ja.
Vi tar finnes prateleg vi Heina Mår, som har vært sera virken og i Klaksvíkar dansefellet. Jeg heter Heina Mår. Jeg i Annon, men bygger nå i Klaksvík. Og Folkan dans har vi alltid haft et eller annet til tullen tøyne at jeg fikk av for tøy. Jeg plante affære i badnadans, tja, Klaksvíkar dansfellet, til han var oppe i loften og i Farjabanka. Så jeg får ur Annon en Klaksvíkar i dans og så norrat. Det det første som jeg vet om at jeg har noe særlig ved Folkan dans. Jeg gjør. När det har varit? Det var och ja, 4-5 kära loj. Så kom du på i fälla. Ja, det väl hatten att jag kom på i fälla. Det var ju i halvfjärsen ta kom på i fälla igen. Och i först när i halvfemsen ta kom så på i nämnderna. Och har så varit i nämnderna i 26 år. Og har tøym 25 år formar. Vet du några från Stånan och Fällan? Ja, Jakob Maurus Olsen, han visst han som är förgängare till att Ståna Fällaje. Och det blev Ståna 13 oktober och i 4 ta stånande fonder. Och tar skipa sig ta ösna. Och jag måste ju själva det var uppe i Fällan ner och en av några människor han fortalte för mig att en grund till att ta ståna i Fällan det var att de skulle köva harmonikerna. Då ta alltså dansarna i inte och ta först dansa slapp ju väl framåt. Men tar jag haft näck folk på en av vägen tog så liman listan som där har till fälla i Ståna och i 1904 ta ju 111 limer i fällan. Så undertagan hon är väl gå. Till dansa 4 dansespel. Kvar ju var det? Dansa var utan riedling, samtiadans, vantadans och gamla tjejer. Det var nog det mest myntliga alltid, minns. Kände du några av hästen dansespel någon åren du kom i Fällan? Jo, akkurat da vi dansa bandadans också. Det gjorde vi ofta i frukvarter i skolan, til skoleborster. Så dansade vi det gången, det så vi var färdig ut, så dansade vi det gången. Och här var bandadansor. Vet att det om att jag har brukt almindligvis dansespel. Jag ser här 4 som vi nu snackar om. Till Lömse Fondingen. Kvar? Och i Fondingen? Ja. Det var det. Och det var på samma måte som... Ja, på samma måte som här är vi så släkta ju på berget och vi rönde halta också väl på att här. Det gamla här norra. Och det var ju så att samspela vi de så ju fåglar. Ja. Han dansade i ösen. Annars i norra också. Ja. Här var det dans alltid vi stev. Maria, ja. Hon var och syndra arbetsnet och hon var alltså mal graumacht. Hon så graumacht. Ja. Och det gick väl till henne till så att hon lärde alltså och att dansa och på skolan och skolagången. Här alltså det var det enaste frukost där vi vet det vi dansa här. Så stod hon själv här och hjälpte oss att skipa. Och det var ofta så lösnar att det kunde dra ut att gå dansa att män och folk hade det kom in och på skolagången och på dans. Ja, och skola tog. Det var helt fantastiskt. Ja. Minns du annars några tillförskan dans som vattnade det gamla dansa och hemma i värskapet? Nej. Det var inte. Jag minns också Anna Jólakvälda dansa i Norjan och en chattlare, men här var så lite jag följt det var inte det stora. Men det blev så långt när dansar. Och så var i skolan blev några dansa när kan det?
Nej, här blev inte dansa. Nej, det blev omgående dansa och vi hade faktiskt inte näka vid kväger eller näka så det gör det jag gick skola. Vet du några kvitter man har varit så? Är det för böje eller? Jag vet inte om det har varit för böje, möjliga. Det är inte för en nödvändig tog man finner dansen i skolan så det blev visst vi en bröjtingsgjort så att dansaren skulle kunna komma in i skolan. Gå se vid dansespelen, känner du det här från Arne du kom i fel här? Nej. Vi bandar dansen. Här har vi dansat runt och gänga så in in ett golven och började också under och visst det vi alla tøyna. Och vi tar till bandadans brukt tarstöt. Här var kvöje en annan touch 15 år. Fram
Vi tar og finner heina mor å sette nøvn av følgene som danser av bandadans. Hese våren, Jens Jul og Hanne-Mia Solbjørg, Poll og Edith Kletskær, Sanne Lenus og Sunneva Johannesen, Ole og Bina Dahl, Hans David og Dorothea Matras, Samuel Peter og Torhild Solhei, Jakob Emil og Dana Olsen, Marius og Saloma Poulsen, Jekvan og Dagmar Rasmussen, Marsten og Malena Eliasen, Søren S. Sørensen og Bina Kristiansen, Johan Skær og Kristina Petersen, Fritz og Sunneva Olsen, Jekvan Peter og Maja Gilstein, Johan Paule og Svøyne og Frida Hansen, Hjalmar og Osla Jakobsen, Samal og Anna Høgnesen, Johan og Sigrid Siskason, og Karl og Selma Høgnesen. Røya Edling dansa av det her som barn. Nei, det minnes ikke, nei. Det er alltid ikke. Men vi låser det i bøkene for en førske lesbok. Her stod det. Her kunne vi lære. Det visste seg ofte at man skulle fra Røya Edling. Det var nok så ringt å få folk til dem, tog at Baden ta var mer blick vi för förnören in det där. Man kan inte tänka sig att det då döms att kvadrang till såna kiss. Det är såna jenter som man kissar, ja. Och så dansar vi igen ett like ända. Det ständer ju ut som uppskrivet. Så det vill inte vara att som funnit på att det är onkel kan slå sig fram liksom. Tror var det alltid så farfolk som rivetling ofta Akkurat. Framröjer heter längre, framröjer man sätter längre, framröja konsens men atler. Kvart vill oss för, kvart vill heter längre, kvart vill man sätter längre, kvart vill jag konsens men atler. Bila vill offer, bila vill heter längre, bila vill man sätter längre, bila vill jag konsens men atler. Röja
kongsens men alle. Kvært vil offer, kvært vil edelingur, kvært vil hovmans edelingur, kvært vil jeg kongsens men alle. Bila vil offer, bila vil edelingur, bila vil hovmans edelingur, bila vil jeg kongsens men alle. Hvor offer, hvor edelingur, hvor hovmans edelingur, hvor kongsens men alle. Bøndige offer, bøndige edelingur, bøndige hovmans edelingur, bøndige kongsens men alle. Kætje vi offer, kætje vi edelingur, kætje vi hovmans edelingur, kætje vi kongsmannen høllom. Om kjæver røyer offer, kjæver røyer edelingur, kjæver røyer hovmans edelingur, kjæver røyer kongsens men alle. Skalen ble bygd han ble tidsen i bruk i Åttefors, i oktobermann i Åttefors. Akvarium Aril kom danseveder, så det løyte etter hølen og danse i. Det var i husen, og da var dansa i gamle dansstavene, og da var dansa i Kapranesten, og pja i Farjabanka, ja, og Skautehus, som da var dansa i. Så som tøyen og gynnsje, så ikke at høyre har tått seg mer og mer om å få fast høle til å danse i. Da begynner jeg å samle penger inn, og vi har øynene kommet nok så lengt ved at for å gjøre en rockstov, og i Norge er det hentet i Klakshandel. Og det var kommet så lengt at sattmalen var gjort, men ikke ondskrivet. Og den dagen tar skulle skrive om sattmalen, ta bakka i fotmennsamt ut, så det er at det ble ikke til nek. Her var nevnt sett til at teka seg av i arbeidene. Han nevnte for oss beina vi i Holtvik at færre er bytja. Så før det i Holtvik kommunen å få øke til å bytja. Så det er at i Åttefors ble huset til bruk allmänt. Men første finner der å skrive, første finner der i galven ned og dansa, det aggregarsmessigt, det Ta høtter finnes jo fortfolk å komme og prøve galv. Nåting kom fra Esnes, drømmen av den næra kuren, så kurve kjela båt til havnar færa, her godt at dansa. Ståman over norrstokkar, var skale køller og tætje, blod, her godt at dansa. Og annar flådde sunda, lænen skjumande, og stokkar fire kjolv og skansa, penga møtte skipa flokkar, her godt at dansa. Ståman over norrstokkar, var skale køller og tætje, blod, her godt at dansa. Trønder halsar rundt om vårde, høyme tarsbar strander, og stønder vi ala kjere, så jeg fylt av statler, her godt at dansa. Ståan holder norrstokkar, var stale køller og tætje, blod, her godt at dansa. Trønder kyrkvar utje, alt som han var brødre at gjera, sikor varmen brauer, så skal lotta med vår vera, her godt at dansa. Ståan holder norrstokkar, var stale køller og tætje, blod, her godt at dansa. Sånna fjörsen här kan stanna i gaute, her godt at dansa. Sova våger, stokkar, var stalle
Gamle där på skog och pönta nu vill jag lära regner hoppa vita Sigmund Franta här gott att dansa stova på med norr stockar era stane köller och tätsi era blod här gott att dansa. Av opptøknen i Klaksvik fra Kjealfjers, så tja vi ans og av opptøknen ur Havn og heimann av Sante, at atterstiget skjera lyte, at kropperen a sindir snæraver til vinstro, og at særlig vinstrefotor snæraver neka til vinstro. Det tidkist som danseleie øyelig ans i fellanen. Og selv om de ui og fyrir seg dansa a sindir løvlet, så det okkur roligt i ved danselanen. Her dansar vi øyelig jaunt vi en støvar framgångt alla tøyna. Ein så ærastand i landen tidkist danseleie i Klaksvik, eisene av vera brøttnega hesa knappo holvo øldena. Kanskje dansa det ikkje lukka eins langer, og henda støv av framgångten i dansen, og i sast av oppdøgnen fra Kjealfjers og gjeve ro i danselanen, tidkist eisne brøtt. Vi har spurt Heina om han eisne heldur at hette så. Ja, det halte jeg, ja. Nå vi se oss oppdøgnar, og det halte jeg nok større måneder att söka att det upptäcknar och det som vi dansar i det. Här ser det ut som att det ja, jag vet inte, det väl samma show i Pankramata och det dansar och ja, alltså dansar så lojka. Det är inte något som bryter det och det ser ut som att det här sålös när dansar vi. De falskene som i sån här upptäckning, de var allmäntliga väl samma sjövaje och var hade en enkel fellax och helt väl samma. Och med dansen och det man så tar det vi näka tog ösne att det folk imsa fram men det är så näck mer nu. Folk imsa fram och av det samma blev dansläge Arvesen det bör förklaras lite. Det halt här en månad och vill hålla det att bit här norr mer saklig och utoj. Mål vi bliven det men det upptagen någon hade inte av det. Så som den dansaren som upptagnar det. Men här var inte något hoppa och spela helt alltså. Nej. Det är roligt dansla. Ja. Det var som att jag fer och jag någon öl till samma. Så det ser ju ut som några bryter fram.
hendingar där jag typ det hände inte något så att men första för vi var ju sumpa. Ta slopp vi inte ställt han där det var så rann käven i kom så det var inte körant sumpa. Men så blev jag av väv den efter. Och så blev helt det att vi skulle fär. Det tar hade där griv, där grov över att loppra till sumpa. Och ta för vi Pride för jag sura var. Det var en dålig tur att lycka allt det var. Men vi hade så flera bilar så att säga att det här gick inte så väl köringsnis för till svinchen var så näck från loppra och det ena hästar. Så måtte vi ut ur bilen och så lät det där så på kölaren framman för jag var tänkten av bilen för han hade svinchen. Så vi kom som bjärr att gå. Där vi kom i om mot huset och kvitchat av för att flätsa upp. Det var en dålig tur. För några att smira mamma morgon. Jag minns. Det var kindsbäst det. Det var just nu vidare vid Florida. Nej, det är bättre tur. För det mest allt gick inte gå. Og I hese sendingsne har vi hørst dans i Klaksvik og så gamlar filmsopptøkker ur Klaksvik. Næsta sending berur vi danse ur Sumpa.